Sandra är en tjej från Sverige som besökte Dark Web för att få hennes YouTube-karriär att ta fart. Istället för att göra virala videos hamnade hon i fängelset för ett litet misstag. Men låt mig ta allting ifrån början så du inte gör samma misstag. Sandra var en tjej som bodde i Sverige ända tills hon blev 18 år. Då flyttade hon till New York, men drömmen har alltid funnits där att bo i USA. Jobbade då inom service och svarade i telefon när någon behövde hjälp med sin dator eller laptop. Jobbet var väl helt okej, men kände vid 20 års ålder att jag vill jobba med YouTube. Då det verkade som ett väldigt roligt jobb. Brukade kolla mycket på olika challenges eller folk som gjorde pranks. Sandra vågade inte själv utföra några pranks och att göra challenge helt ensam kändes inte så roligt. Och funderade länge på vad ska jag kunna göra för någonting. En dag så satt hon och kollade tv och kollade upp på sådana spökprogram. Och då var det någon som hade köpt en docka som var hemsökt. Någon hade gjort en ritual på den så det var demoner i denna docka. När Sandra tittade på detta så kom hon att tänka på en sak. Tanken var att jag kan ju köpa en egen docka, låtsas att den är hemsökt och lägga upp det på YouTube. För det hade kanske kunnat bli intressant. När man väl hade köpt dockan skrev man också en backstory om varför den är besatt. Så man kan förklara för sina följare vad det är som har hänt med dockan och hur det gick till. Hade till och med lagt den i en glasbox och ett kors ovanpå den för att då dockan inte skulle kunna komma ut på något vis. Sandra tyckte idén var väldigt smart ända tills hon kom på ett enda problem. Hur ska jag kunna fejka detta? Jag måste ha saker som trillar ner i lägenheten eller ta foto på spöket. Måste ju finnas något bevis på att den verkligen är hemsökt. Och var inte kunnig överhuvudtaget med att fejka saker heller. Och testade ta snöre på olika grejer i lägenheten och dra dem så att grejerna då trillade ner. Fast hon var inte kunnig på att redigera och kunde inte få iväg trådarna. Nu var man på ruta 1 igen. Samma dag så pratade hon med sin bästa vän på Skype och hon levde då i Sverige. Och efter ett långt samtal kommer de in på tanken om just YouTube. Vännen säger då att du kan väl beställa saker ifrån Dark Web och sen visa upp det på YouTube. Vid denna tidpunkten hade inte jättemånga gjort det här så idén kanske kan fungera. Kompisen skulle hjälpa till att beställa från Dark Web när hon väl kommer på besök och skulle då komma om en vecka ungefär. Sandra blir väldigt glad och vet att yes, detta kommer bli en viral video. Som sagt, efter en vecka kommer Johanna på besök till henne. De umgås, går ut och fikar, har det trevligt och berättar lite mer om vad är Dark Web. I och med Sandra hade inte en aning. Förklarar du vad det är för plats så säger även att vi måste vara försiktiga för det kan bli farligt också. Senare på kvällen sitter vännerna vid datorn, kollar igenom Dark Web för att hitta saker man då kan beställa. Droger eller vapen, det var uteslutet. Varför smuggla någonting och riskera fängelse för en YouTube-video? Det är ganska onödigt. Några timmar in så hittar man någon som säljer mystery boxes där inne. Och skriver ju då till säljaren och frågar, vad är det i lådorna? Är det något olagligt eller vad finns där i? Mannen svarar då tillbaka och skriver att nej, det är inget olagligt utan är random saker bara som du kommer att gilla. Det var väldigt svårt att lita på en person på denna sidan men kände att okej, vi testar väl. Och tar då den billigaste lådan för 250 kronor. Är det något vettigt kan man beställa en dyrare låda nästa gång och självklart om videon på YouTube går viralt också. Det är ju det viktigaste utav alltihopa. Veckorna går och det kommer ingen låda. Och antar att jag blev väl skämmad, det var tur att jag inte beställde något dyrare. Men just detta skulle ändras samma kväll och är någonting hon ångrar än idag. Hon satt och läste tidningen genom mobilen och där var allt ifrån rån. Det var en kvinna som hade varit försvunnen i över en vecka och poliserna visste ingenting. Och funderade på, ska man kanske göra nyheter på YouTube eller kanske till och med göra true crime. Medan man läser bankade tre gånger på dörren
och man hör någon gå därifrån. Blir först väldigt förvånad med det sent på kvällen och posten brukar inte komma så här sent. Kikar genom nyckelhålet men det är ingen där. Öppnar upp dörren sakta och ser där nere att det ligger ett paket här. Fanns inga frimärken eller någonting sånt utan bara en lapp där det stod "Din mystery box". Och texten var då skriven på en dator som man hade skrivit ut i lappen. Man kunde inte känna igen någon handstil på det viset. Sandra blev väldigt rädd med personen, vet ju var jag bor. Fast han gjorde ju inget dumt så jag behöver egentligen inte vara rädd. Och glädjen över att boxen hade kommit, jag kan göra min YouTube-kanal, den känslan var starkare än själva rädslan. Filmar samma kväll och plockar ut grejerna och berättar vad det är hon ser. Det var allt ifrån en jojo utan något snöre, en plånbok fast utan några pengar i den. Och andra tråkiga saker som inte kändes speciellt roligt att visa. Förutom en sak. Det var en guldring som säkerligen var värd flera tusen. Och jag tyckte det var konstigt att varför finns denna i denna billiga lådan egentligen? Är det kattguld eller är det verkligen en riktig ring? När man väl filmat lägger man upp videon på YouTube. Sitter med spänning hur det ska gå. 5 dagar efter man laddat upp är det 10 stycken som har tittat. Allting blev en flopp, man kände sig väldigt besviken och dumt nog tar hon ner videon. I med denna videon kunde rädda hennes liv. Och tänkte i alla fall att jaja, men jag ska tjäna någonting på det här i alla fall. Tog ringen utav guld, gick till en smyckesaffär och sålde den och fick 2000 kronor för den. Och sen tänkte inte hon så mycket mer på det utan gick bara hem. En vecka efteråt på jobbet kommer det fullt med poliser in och griper henne. Sandra fattar ingenting och vet inte vad är det som händer. Väl i förhöret berättar poliserna att ringen som du sålde, den tillhör en kvinna som varit borta ett tag nu. Då kom hon på att jag läste ju om denna kvinnan i tidningen för någon dag sedan. Då Sandra var ägaren utav denna ringen trodde poliserna att det var hon som hade tagit koll på henne. Utan några bevis att man hade beställt saker ifrån Dark Web, plus man hade ju tagit ner videon där man visade upp sakerna. Så var det inte så mycket mer hon kunde göra åt saken utan sattes i häktet. I USA så är ju häktet Yale och där kan du sitta ett tag innan du får din dom. Och då hamnar du i prison, alltså fängelse. Till våren 2022 så blev hon i alla fall frisläppt. Polisen hade då hittat mannen som hade gjort detta brottet, då det fanns mer bevis emot honom. Sandra miste 3 år av sitt liv på grund av en YouTube-video. Och detta är någonting hon ångrar än idag. Ni har tjatat mycket om nya Dark Web-videos så här kommer en. Tack så mycket för att du tittade hela vägen hit, jag uppskattade väldigt mycket. Du får det så bra, sköt om dig, tja!